Hej, Magnus här från Tink. Idag så ska vi gå igenom Tink-appen. Häng med! När du har loggat in med ditt telefonnummer i appen så möts du av en vy som kan se ut ungefär så här. Det beror på vilka komponenter som du har uppkopplade i ditt system, vilka ikoner som du kommer att se i appen. Har du en elbilsladdare ansluten till exempel kommer det vara en annan ikon. Har du en värmepump som i det här fallet, ja då har du en symbol för det. Har du ett sparbad så är det en funktion för det. Du kan själv bygga ut det här systemet till att omfatta i princip alla komponenter som förbrukar mycket el eller sparar på el i ett hem. Låt oss börja med att titta på ekonomidelen i appen. Till vänster har vi en text som heter toppeffekt med röda siffror i det här fallet. Det är den högsta effekten som ditt hus har förbrukat under den här månaden. I det här fallet 7,07 kW i genomsnitt. Till det får du en effekttariffkostnad som i det här fallet blev 195 kronor och 70 öre. I mitten så har vi nätresultat. Här tittar vi på hur ditt hem är i förhållande till elnätet. Är siffrorna röda så har du köpt mer el än vad din solcellsanläggning har matat ut. Och är siffrorna gröna som i det här fallet så har ditt hem sålt mer el än det förbrukat hittills den här månaden. I det här fallet 160 kronor. Det betyder att du i det här fallet har en grön summa under, det vill säga en siffra som du har till godo på din elräkning. I det här fallet 376 kronor. Låt oss titta på den högra delen i ekonomidelen i appen som handlar om besparing. Här har systemet Tink sett till så att du använder el på ett billigare sätt än du annars hade gjort. Det kan exempelvis vara att du har använt solel på kvällen via batteriet för att på så sätt göra en besparing. Eller, om det hade varit det mest förmånliga den här aktuella dagen, köpt el billigt vid någon tidpunkt för att använda när det är dyrt. Mellanskillnaden blir en besparing för dig och den presenteras. Så den totala ekonomin är någon form av inkomst eller en liten utgift plus en besparing. Det är det som systemet gör åt dig. Låt oss nu titta mer i detalj på de här ekonomifunktionerna. Jag börjar med toppeffekt som handlar om effekttariffer. Klicka på den. Hos den här kunden så är tariffen baserad på ett genomsnitt av de 2 högsta effekttopparna under månaden. Därför ser vi till vänster toppeffekt 7,07 kW och den pengen som det har kostat att använda elen till den pengen 195 kronor och 70 öre. Och vi ser också de här 2 topparna som är de högsta tidpunkterna eller tidpunkterna med mest effekt under månaden. Och genomsnittet är då toppeffekt. Vi ser också vilket klockslag detta har skett. Och det har att göra med att vissa tider på året kan det vara billigare att använda mycket el på natten än på dagtid. Och då betyder det att vi optimerar det här och försöker få toppen där det är så billigast. Om vi tittar under fältet med toppeffekt och de här 2 tidpunkterna så hittar vi en visuell presentation i form av en graf på hur effektuttaget har varit för varje dag under den här månaden. Där ser man tydligt hur snittet ser ut eller om det är någon dag som sticker ut extra där man till exempel kanske har laddat en elbil eller använt någon annan stor elförbrukning. Låt oss nu titta på intjäning respektive besparing. Då klickar vi på de gröna fälten. De båda fälten hör ihop och du kommer då till en månadsvy. Låt oss nu titta i detalj på hur den här är konstruerad. På månadsvyn så kan vi längst ut till vänster överst se köpt och vi ser också i mitten sålt med gröna siffror och resultat med gröna siffror och en besparing i röda siffror till höger. Köpt kilowattimmar, 248 kilowattimmar i det här exemplet, vilket resulterar i en kostnad totalt inklusive skatt, moms och överföringsavgift på 298 kronor. Sen ser vi att vi har sålt 409 kilowattimmar som har genererat en intäkt inklusive extra eventuellt påslag mot nätägare eller elhandelsbolag samt 60-öringen som varar fram till årsskiftet 2025-26. Och då har det genererat en intäkt på 674 kronor. Resultatet av den här skillnaden mellan köpt och sålt är plus 160 kilowattimmar och 376 kronor som delvis kommer dyka upp på elräkningen i form av tillgodohavande men också i din deklaration vad gäller 60-öringen. Och längst ut till höger så ser vi besparingen som är alltså el som används inskaffat till batteriet vid en billig tidpunkt och använt när det var dyrare. Om vi tittar på dagsvyn för förbrukningen och nätanvändningen, då får vi lite siffror för ekonomin för den aktuella dagen.
och under till har vi två grafer. Den övre grafen, förbrukning och produktion, visar i kilowattimmar hur mycket du köpt respektive sålt. Och i den nedre grafen, resultat och besparing, så ser vi samma förbrukning fast omvandlat i kronor och ören istället. Röda staplar betyder att vi har köpt el och därmed fått en utgift i kronor. Gröna staplar är såld el och då har vi en intäkt i kronor. Och sen har vi den här lila stapeln som är en besparing. Det betyder att vi har köpt el billigt och använt när det varit lite dyrare och på så sätt sparat en mellanskillnad. Om du är lite intresserad av hur mycket el du har använt under ett år eller hittills i år, ja men då väljer du att klicka på årsvyn och då får du upp samma siffra fast per månad. Väldigt intressant för att kunna se att vi under det här alternativet då har köpt 7110 kWh och vi har sålt 11 479 kWh. Mellantillnaden är alltså ett plus på el som vår solcellsanläggning i det här fallet har kunnat bidra med till elsystemet på 4 369 kWh. Och vi kan konstatera att årsresultatet mot elnätet motsvarar en intäkt för oss på 6 042 kronor som kommer vara fördelat som ett tillgodohavande på dina elräkningar och en summa du får avdragen från skatten, det vill säga den här 60-öringen i din deklaration nästkommande år. Och sedan kan vi konstatera att det här hemmet har gjort en arbitragebesparing på 4 847 kronor där vi köpt elen billigare eller kunnat producera den och lägga den i batteriet och använt den när det har varit dyrare. Så det är en besparing som TINK-systemet har optimerat fram för dig. Ett tillägg kring det här med 60-öringen. 60-öringen är med i våra kalkyler fram till och med 31 december 2025 eftersom den upphör därefter. Och då kommer vi in på en annan viktig aspekt och det är det här med negativa elpriser. Har du en solcellsanläggning som säljer el år 2026 då det är negativa elpriser, då kommer du att få en räkning från ditt elbolag för att du har sålt el. Och det här kommer TINK-systemet att göra så att den stänger av den här överskottsexporten och producerar bara el de timmarna som motsvarar exakt vad ditt hem förbrukar så att du inte får en negativ räkning. Det är en fördel med att låta även TINK styra din växelriktade och styra utgående exportproduktion för att minska risken att få negativa elräkningar. Låt oss titta lite mer på den här appen. Nu har vi pratat lite grann om ekonomidelen i den övre delen. Om vi tittar på symbolerna så har vi längst upp i vänster hörn, vi har aktuell väder, 19 grader. I den högre delen har vi det aktuella elpriset som vi faktiskt köper el för, inklusive skatt, moms, överföringsavgift, balansansvarsavgift, elcertifikat och allt annat man kan hitta på för att ta betalt för el helt enkelt. Det här är nettosumman som vi köper för. Under så ser vi vad vi har för kontakt mot elnätet. I det här fallet så köper vi 0,01 kW just nu. Och vi kan då se att 0,36 kW förbrukar huset och 2 kW går till batteriet och solcellsanläggningen producerar här nere 2,47 kW i detta ögonblick. Det ska tilläggas att de här siffrorna inte alltid är helt i synk och det beror på att de olika delarna har olika tidpunkter då de rapporterar till TINK-plattformen sin information. Det vill säga solcellsanläggningen kan rapportera produktion var 10:e sekund medan elnätet rapporterar kanske var 30:e sekund och har vi fler elmätare så kan det vara upp till 1 minut fördröjning på när de skickar sin information. Så vänta alltid ett litet ögonblick för att se att siffrorna blir stabila innan du drar några slutsatser på hur energiflödet är. Om vi tittar på den här ögonblicksbilden så kan vi konstatera att det här hemmet är helt i balans mot elnätet. Vi tar inte ut någon som helst effekt från elnätet just nu. Och just där så blir det ett litet överskott från solen som gör att vi nu säljer 0,03 kW effekt. Och jag gissar att ganska snart kommer de här siffrorna ändras så att vi kanske ökar det vi lägger i batteriet istället för att hålla detta till lägsta möjliga kostnad. Grönt betyder att vi ger el och rött visar på förbrukning eller om den kommer från elnätet att vi köper el. Så vi ser alltid ekonomin i form av vilken färg som elen rör sig. I det här fallet så kan vi se att batteriet just nu tar el och köper. Vi får alltså en kostnad för den elen vi lägger in, vilket är viktigt när vi beräknar en besparing eller en vinst om vi skulle rent opportunistiskt sälja till en dyrare tidpunkt. Och vi ser att solcellsanläggningen ger el.
och så säger den som säljer då. Och hemmet i det här fallet förbrukar just nu 0,24 kW och med det aktuella elpriset som vi hade kunnat sälja den här elen på som motkostnad. Okej, låt oss nu titta på hushållselens förbrukning i det här hemmet. I det här fallet så har vi en egen elmätare på värmepumpen, vilket gör att vi kommer alltså inte få med värmepumpens förbrukning när vi klickar på huset. Vi klickar på huset och får då upp dagsvin. I det här fallet så har vi förbrukat 9 kWh och vi har fått köpt 5 kWh till totalkostnaden 12 kronor och vi har kunnat självanvända el direkt från solcellerna med 4 kWh. Och i grafen nedanför så ser vi ju att så fort solen börjar skina där på morgonkvisten så börjar vi använda den solelen till hemmet. På så sätt kan man också se dag, vecka, månad och år på förbrukning på hushållsel genom att titta närmare på siffrorna. Rött är utgift, grönt är en inkomst. Det är 2 stycken system som har lite annan information kring sig som vi ska prata lite mer om. Och det är först batteriet och sedan solcellerna. Så låt oss börja med att klicka på batteriet. Nu har vi kommit in till vyn som visar batteriet. Och överst har vi då dagvy. Vi kan se ekonomin för den här dagen hittills. Och sedan har vi grafer där det står pris och SOC. SOC står för State of Charge och betyder aktuell laddningsnivå i batteriet. Vi ser att den här kurvan är heldragen fram här nu tills när vi spelar in filmen klockan 12 och därefter är den streckad. Den streckade delen är en plan eller prognos på hur systemet TINK tänker att använda batteriet framåt. Och i det här fallet så kan vi se att batteriet när dygnet började var ganska välladdat, runt 80%. Vi fyllde upp ytterligare lite grann, upp till 100% nästan, klockan 2 förmodligen för att dra nytta till det låga elpriset då. Och sedan ser vi att vi har liksom en halvflack lutning på grafen. Varje gång det är halvflackt så betyder det att vi egenanvänder el. Och när den är brant neråt, då trycker vi ut så mycket el som batterisystemet bara klarar av till elnätet. Och då får vi det här branta fallet neråt. I den här grafen så har vi batterikurvan och priset på elmarknaden som vi då säljer till. Och då kan vi se att priset hade en liten topp här på morgonen. Och vi tryckte då ut massa el ur batteriet, det vill säga sålde till ett högt marknadspris. Och vi kan också se att vi planerar att fylla batteriet här under dagen och göra om den här försäljningen brant på den här stora pristoppen som är klockan 8 ikväll. Nedanför så ser vi också ekonomin i den här grafen, resultat och besparing. Vi ser att vi köpte väldigt lite el för runt 8 kronor, 7 kronor. Och vi kan också se vilka intäkter respektive vilken besparing vi har haft när vi då blått egenanvändning besparing, grönt sålt i kurvan här nere. Låt oss nu titta på solcellsanläggningen. Vi klickar på solcellsanläggningen och här får vi upp en priskurva. Då kan vi se att vi har 2 stora pristoppar idag, en morgon och en kväll. Och vi ser en kurva på planerad och förväntad solenergiproduktion. Det blå strecket är verkligt och det streckade är den prognosen som TINK har gjort på förväntad elproduktion under dygnet som är. Vi kan alltså se att vi förväntas få ytterligare något mer produktion för att därefter falla när solen börjar gå ner. Och den här informationen är grunden för hur systemet ska använda den här tillgången till gratis el. För att antingen använda själva till huset eller att dra nytta av att vi har skaffat el till billigast tänkbara pris och kunna sälja den till marknaden när det är så dyrt så att vi får en så stor inkomst som möjligt. Så det här betyder alltså att batteriet har en plan för hur det kommer att användas. Du ser detta på det blå strecket och du ser en prognos på förväntad solelproduktion under solpanelsikonen för att se hur mycket solel förväntas systemet leverera idag. Vad är vinsten med att sätta elmätare på olika förbrukare? Jo, det ena är att du som gillar att ha koll på din förbrukning får väldigt detaljerad information om vad förbrukar en viss produkt i ditt hem och hur mycket solel har den använt och vilken kostnad har du för att driva den per år eller per månad. Den andra är hur ett AI fungerar. Ett AI blir mycket gladare om den kan plocka ut det som har kopplat till värme- och varmvattenproduktion. För då kan den förstå att den här elförbrukningen beter sig bland annat beroende på hur kallt det är eller hur många ni är i hushållet eller vilka duschvanor ni har. På så sätt så kan man göra en bättre prognos för
hur elförbrukningen kommer att se ut på totalen när man isolerar ut just värmesystemet, som oftast står upp till 70% av ett hems totala elförbrukning. En väldigt central del i alla beslut som fattas, det är aktuella marknadspriser för den elpriset du betalar när du köper och det priset som du får när du säljer din el. För att det här systemet ska kunna räkna korrekt så måste man ha rätt information på alla små öresavgifter och skatter och så vidare, samt eventuell extra peng man får för att sälja sin solel eller räkna med den här 60-öringen som dyker upp i din deklaration nästkommande år. För att titta på den här priskalkylatorn eller prisunderlaget som Tink fattar beslut på, gå till din app, scrolla längst ner, klicka på priserna. Och då kommer vi till prisvyn. Först ser vi då priset som vi köper till. I det här fallet 2 kronor och 24 öre. Scrollar vi ner så får vi en grafisk presentation av alla avgifter och skatter som priset utgörs för. I det här fallet så är det balans- och obalanskostnader, elcertifikat, det aktuella marknadspriset, påslag på eventuellt marknadspris, energiskatt, ursprungsgarantier, överföringsavgift och moms. Och totalt en totalkostnad. Du kan själv gå in och redigera den här informationen beroende på hur detaljerat pris du får från din elhandelsleverantör. Jag kommer komma tillbaka till var du gör detta i appen. Men det viktiga med det här är att du köper till ett pris och du säljer till ett annat pris. Här har vi inköpspris. Trycker vi på försäljningspris, då kan vi konstatera att skulle jag sälja min el nu så gör det till kursen 1 krona och 68 öre per kilowattimme. I det här fallet så utgörs priset av 60 öre i skattereduktion fram till och med 31 december 2025. Och sedan har jag ett litet påslag på 5 öre för den solel jag säljer ut till elbolagen. Och därefter så har jag ett marknadspris som i aktuellt läge är 87 öre. Och det är ingen moms som du får intäkt eller utgift när du säljer el. Viktigt att observera att det finns alltså 2 spotpriser på marknaden, inte bara ett pris. Och att alla de här små öresavgifterna är viktiga att få med för att fatta rätt ekonomiskt beslut. Ytterligare en funktion som aktiveras efter klockan 13 varje dag, det är nästkommande dags elpris. Det är då det sätts på marknaden. Det hittas längst upp under plus 1D, det vill säga plus en dag. Nu är inte klockan 1 än, så jag kan tyvärr inte visa det. Klickar jag där så händer ingenting. Men hade klockan varit efter 1 när den här filmen spelades in, då hade jag sett morgondagens priser. För det kan ju vara så att du tycker att systemet gör något som verkar konstigt. Varför köper en el nu? Jag tycker jag skulle använt det själv. Ja, men det kan ju vara så att Tink-systemet vet om att elpriserna kommer att vara betydligt dyrare imorgon. Så vi fyller upp batteriet billigt idag för att använda när det är dyrt imorgon. Eller göra en bra affär på att sälja när det är mycket dyrare imorgon än vad det är just nu. Även om det ibland kan upplevas som ologiskt utifrån att jag helst vill använda all el själv. Då har vi tittat på första sidesvyn i Tink-appen där vi presenterar ekonomin sammanställt totalt per månad respektive energiflödet i ditt hem. Och allra längst ner finns ju också priset, aktuellt marknadspris på el. Om du vill ha en mer detaljerad sammanställning av hur ditt hem har förbrukat el, då finns det en särskild vy här nere med en liten tårtdiagramssymbol. Vi klickar på den och ser vad som händer. Då får vi fram den klassiska uppdelningen i dag, vecka, månad och år. Och uppställt utifrån el som kommer från elnätet, hur mycket ditt hem används, batterianvändning. I det här fallet finns det en elmätare på en värmepump och också hur mycket dina solceller har producerat. Du kan på varje sån här funktion gå in och titta dagens förbrukning, veckans förbrukning, månadens förbrukning och totala på året. Jag vill påminna att huset är, om det är så att du har en elmätare på din värmepump, då är elen som huset förbrukar exklusive värmepumpen. Men är det så att du inte har en elmätare på din värmepump, ja då är det inklusive värme och varmvatten i hussymbolen. Så de som du har med ikonerna som du har med en elmätare på, de kommer att vara med en egen uppställning och du får då totalt summera ihop detta. Ingen app är fullständig utan en massa inställningar att göra, så även Tink-appen. Alla den här typen av inställningar är lagda under personsymbolen.
Så klickar vi på människosymbolen här så kommer vi till inställningsvyn. Då ska vi titta på vad det är vi ser här. Överst ser vi vilket användarhem vi är. Det kan vara din adress eller ett namn. Därefter kommer kontofliken där du kan bjuda in andra användare att följa din anläggning. Du kan kontakta våran support. Du kan ladda ner dina data som ett Excel-ark om du vill räkna baklänges själv. Du kan radera ditt konto om du inte vill vara med och använda Tink mer. Där finns information om vår integritetspolicy kring hur vi använder data. Där finns dina elavtal och det är här vi redigerar ditt elpris så att vi räknar korrekt. Sedan finns det en utloggningsfunktion om man ska logga ur appen till exempel för att uppdatera den. Och en aviseringsflik. Och vi vill påminna att vi rekommenderar alltid att man har på aviseringar då det kan vara information om till exempel hur du ska välja att ladda en elbil eller förändringar som påverkar till exempel effekttariff. Säg att du har misstag sätter elbilen på full effektladdning mitt på dagen och inte kommer klara av att hantera effekttariffen. Det är bra att du får ett meddelande om att du kan avbryta det här om du vill inte drabbas av en hög effekttariff. Scrollar vi ytterligare längre ner så kommer vi till anslutningar. Det är här man lägger till nya enheter till din Tink-plattform. Det kommer vi gå igenom i ett annat klipp, men man kan också se här lite grann vad respektive system jobbar och den automatiska smartstyrningen är påkopplad eller inte för den komponenten i systemet. Allra längst ner kan du också välja vilket språk som du vill ha i appen. I dagsläget har vi den på svenska eftersom den är svenskutvecklad och på engelska. Det finns ytterligare en funktion som kan vara bra att känna till. Och den funktionen finns allra längst uppe i högra hörnet. Ibland ser man den knappt, men om man trycker här uppe så står det Away. Den här funktionen talar om till Tink-systemet att nu är jag inte hemma, nu har jag planerat att resa till sommarstugan här i en månad. Och då kommer det inte vara riktigt lika viktigt med att hålla temperaturen i huset konstant eller den här typen av besparingar man kan göra när man helt enkelt inte är hemma och använder huset. Det vill säga förbrukar varmvatten som vanligt eller så. Funktionen hjälper AI att fatta bättre beslut så att den inte tror att du har ett normalt beteende som du har när du inte är hemma. Och den hjälper också ditt hus att spara kostnader genom att systemet styr de här funktionerna. Kanske till en lägre temperatur inomhus inom den komfortzonsintervall du har valt. Eller att den inte riktigt säkerställer att du har så mycket varmvatten som du normalt förbrukar när du är hemma. Helt enkelt spara pengar på ett smart sätt. Glöm inte att slå på Away när du ska iväg på långresa och du hittar den längst upp i höger hörn. Då var det klart. Nu har vi gått igenom Tink-appen och du har fått ett mycket kraftfullt verktyg för att få så små elräkningar som möjligt. Finns det fortfarande några frågor? Ja, då är du välkommen att kontakta oss, till exempel via vår hemsida eller via vår telefontjänst. Hej då!